IES Lund 7A, The Blue Pearl. När du slänger skräp så vet du aldrig var det kommer hamna. Det kan mycket väl hamna i havet. Därför växlar fiskar det med mat och äter det. Vi fångar sedan upp fisken och gissa vad som händer. Plasten hamnar i våran mage. Nu ska vi följa med fisken ner i Bengts mage. När fisken hamnar i oss hamnar även plasten inuti oss. Och den kan som sagt vara mycket skadlig för oss. Det här gäller även vår planet. Därför har vi kommit på en lösning till detta problemet. Våran båt, som med hjälp av ett ekoljud skrämmer bort fiskar, tar upp plasten och städar havet. Detta kan göra våran värld till en ny skräpfri plats. Arbetsprocessen. Allting började med att vi brainstormade och alla fick säga vad de tyckte. Vi delade in oss i grupper där alla fick visa sina unika styrkor. Där uppfann vi våra egna uppfinningar och sedan röstade vi på vilken uppfinning som var bäst. Uppfinningen som vann var båten. Och tillsammans hjälpte vi varandra att utveckla denna fina båt. Steg för steg så hjälptes alla till för att utveckla båten. Långsamt men säkert modifierade vi båten. Vi försökte se på den från olika synvinklar och från olika personers perspektiv. Detta hjälpte oss väldigt mycket när vi skapade båten. Vi diskuterade material, hur den skulle drivas och ekonomi. Till slut fick vi fram den här båten och vi hoppas verkligen att den kommer kunna göra världen till en bättre plats.